Välkomna till fredagssoffan. Det är den första fredagssoffan vi har här nu då efter jul- och nyårsuppehållet. Så att nu startar vi igen och då kör vi klockan 8. Och det är Bamboozer, det är direktsändning. Vi sitter här precis när du tittar, om du nu tittar klockan 8 på morgonen. Lite kortare program nu. Vi försöker hålla oss till 10 minuter. Och sen var jag då igår och tittade på en fantastisk tillställning då. Och det var alla de här olika projekten som har presenterats eller som har genomförts under de senaste 5 åren med sådana här stimulansmedel. Och det var 42 miljoner tror jag ni har fått. Mm. Eller vi har fått ska jag säga. Mm. Och det är mycket pengar. Det startade 2006 om jag förstår det rätt med lite ansökningsförfarande och så från 2007 så har det gått i 5 år då. Och med mig här har jag verksamhetsutvecklare Kristina Sabel. Ja. Du har varit projektledare för det de sista 1,5 åren eller sånt där. Ja. Och så har vi Anna Rongemyr. Och Anna, vem är du och vad jobbar du med? Sen den första i första så jobbar jag som anhörigkonsulent för Borås stad. Okej. Okay. För alla våra invånare i Borås stad. Oavsett målgrupp. Ja, är det för alla? Det är inte för någon, det är inte bara äldreomsorg. Det är inte bara äldre, det är för anhöriga till personer med missbruk, psykisk ohälsa, funktionshinder, ja. Okej. Okay. Helheten så. Så alla ska ha ditt nummer eller din mailadress så att de kan ta kontakt med dig, eller hur kommer kontakterna in till dig? Alltså kontakterna till mig kommer oftast genom handläggarna som är en jätteviktig länk. Okay. För att vi ska kunna nå och kunna stötta och hjälpa. Ja, just det. Det är de som möter. De möter i första medborgarna. Sen finns det de som hör av sig genom att man läser i tidningen eller ser det på hemsidan eller så. Ja, som inte har någon kontakt med kommunen eller något annat. Som kan gå direkt till dig. Ja, då. Precis. Ja. Ja, vi har ju ingen möjlighet att visa alla de här fantastiska projekten som har genomförts under de här 5 åren. Det förstår ni säkert på de 10 minuterna som vi har på oss. Men det gör ju ingenting för att ni har ju en film. Ja, precis. Det var en väldigt trevlig film också med lite olika nedslag bland de här projekten. Ja. Det var så här då eftersom 2012 har varit sista året då av möjligheten att kunna få stimulansmedel från Socialstyrelsen. Så funderade vi på hur vi skulle göra i en avslutning och då var det faktiskt några projektledare som kom med den idén att vi skulle göra en film. Vi var väl några som var lite skeptiska till hur vi skulle klara av det, men vi bestämde oss för det, att vi skulle filma en del av den verksamhet som vi håller på. Och det gjorde vi här tidigare i vintras, i januari gjorde vi det. Ja. Under några hektiska dagar här med ett filmbolag då. Ja just det, där är ni proffs som filmar och klippte och redigerar detta då. Ja. Ja, det var proffsigt gjort tycker jag. Mycket bra gjort var det. Det hela projektet då är ju indelat i 5 områden som beskrivs i filmen också. Precis. Och då har du ett av områdena är demensvård. Ja, demensområdet ja. Ja, vad har ni för olika projekt inom det? Där har vi då genomfört någonting som då hette Demensteam som började ganska tidigt inledningsskedet här då, och det var ett samverkansprojekt med primärvården här i Borås. Okay. Det var 4 personer som på försök testade att vara ett form av team i förebyggande syfte för våra demenssjuka. Och det föll väldigt väl ut. Det var olika professioner, det var sjukgymnast, arbetsterapeut och sjuksköterska och omvårdnadspersonal i det här teamet då. Och det har nu blivit en permanent verksamhet. Det gick så bra tyvärr så vill inte primärvården vara med och samverka längre, utan Borås stad bestämde sig för att ha kvar demensteamet som nu finns i ordinarie verksamhet. Och det måste ju ha varit syftet med pengarna från Socialstyrelsen också, att man skulle hitta nya former och möjligheter att få pröva nya saker som man kanske inte hade gjort annars i den omfattningen då. Nej, och självklart är det så att man vill ju att det ska leva vidare i den ordinarie verksamheten så mycket som möjligt. Höjer vi kvaliteten på vad vi levererar? Ja, precis. Ja, det är bra. Mm. Var det inte så att man hade något med demenssjuka och avlastning och grejer på, var det på Sjöbo? På Sjöbo har man då trygghetsplatser dit man kan höra av sig om man skulle behöva avlastning som anhörig. Ja, just det. Och kunna få en plats snabbt för sin närstående. Ja, och då är de inne där bara under några dagar, för det var lite kortare tid. Till, jag tror det är upp till 10 dagar som man får vistas där. Ja, jag pratade med Mats i
Fagersro även här nere åt Seglora där. Mm, där har man ju två somatiska platser. Ja, och det är för de som har kroppsliga åkommor då, eller så, ja. Så att man, de anhöriga kan få avlastning. Ja. Ja, och det är ju ett otroligt stöd. Om man som anhörig inte orkar och blir sjuk så är det ju en trygghet att veta att man kan lyfta telefonen och ringa och någon annan tar över det jobbet som jag gör hemma annars. Ja, just det. Sen har ni rehabilitering som är ett annat område. Ja. Vilka är de olika projekten där? Eller där, vad ni? Där hade vi då ett projekt som kallades hemrehabilitering. Ja, just det. Ja, det var spännande. Syftet var att man skulle få sin rehabilitering i hemmet. Istället kanske för att komma på en korttidsplats och så. Ja. Mm. Och då är det speciella utsedda personer som jobbar bara med det då? Ja, precis. Ja. Är det samma? Ja, det måste ju vara samma på de olika stadsdelarna då naturligtvis. Ja, och sen där jobbar man nog lite olika, alltså ja. med just det, avslutningen av det projektet. Det har nog visat sig att det fungerar bättre. Det är nog där de som var med i projektet jobbar kvar i ordinarie verksamhet. Där har man fått mera genomslagskraft och fortsätter att jobba med det. Ja, just det. Det har blivit en del av vardagen på ett sånt sätt. Sen har vi det här stora projektet med Lär ut. Och det är ju Marie Elm som har hållit i det. Ja, precis. Och henne har jag varit i kontakt med. Henne har jag hjälpt lite grann med hemsidor och grejer. Och hon har ju, det har ju varit ministrar och tittat på detta. Ja. Hon har varit i Stockholm och berättat sig det. Fortfarande är det aktuellt att hon är, alltså man anlitar henne om hon är föreläsare eller berättar om det här i olika sammanhang. Så det har fått väldigt... Det är ju kul att sätta Borås på den nationella kartan där. Ja, precis. Sen har vi då kosten, Anna. Du har jobbat en del med olika kostprojekt. Ja, det har vi gjort. Vi har haft lite olika projekt under de här åren vad gäller kost. Bland annat har vi haft ett projekt som heter Matlust. Ja. Där vi har jobbat med helheten kring måltiden för den äldre. Inte bara det man stoppar i sig, utan hur ser det ut på bordet? Hur har vi dukat och så vidare? Hur bemöter vi? Hur gör vi när vi matar? Ja. Dofter, alltså många saker som spelar in. Det är inte bara livsmedelshygienutbildning på februarilovet har jag. Det har du. Så det kan du gå in och titta på hemsidan där. Ja. Men det här med, om jag förstod det rätt så hade ni jobbat med dementa med också. Liksom. Jag såg någon kopp med något rött på. Och just det. Kan du berätta något om det? Vi hade ju dukat upp lite igår då på redovisningsdagen här där vi hade dukat upp med helt vitt porslin och vi hade dukat upp med det som vi kallar för ett demensporslin. Ett porslin som är markerat med rött där man ska ta koppen till exempel, örat, så att jag ser vad jag ska ta. På kaffekoppen så är det en röd prick på fatet så jag vet var jag ska ställa ner min kopp när jag har druckit. För det blir svårt när man blir äldre. Enkla grejer egentligen. Det är jätteenkelt men det gör ju jättestor skillnad på om man får i sig kaffet eller inte. Eller om jag häller över mig eller så. Ja, färgen på muggen har betydelse. Ja. Mjölk i en vit mugg funkar inte. Man ser inte att det finns något i koppen. Och då dricker jag inte. Så det är små saker som är viktiga. Och sen hade ni det här med svärdfästet. Det var ju med på filmen då. Mm. De berömde den här frukosten de har där. Och det är rena hotellfrukosten. Ja, det är fantastiskt. Där åt man tidigare frukost på varje våning. Och man hade inget eget kök utan man värmde det som kom upp från restaurangen i mikrovågsugnar. Idag går alla ner och möts ner i restaurangen och hämtar det man vill ha själv på den här frukostbuffén. Och det kanske får konsekvenser för de som är anställda också. De har lättare att gå in till en annan avdelning och jobba och sådana grejer. Precis, det underlättar ju väldigt och samvaron har ökat alltså bland personalen. Det är lättare att hjälpa och stötta om man känner varandra. Ja. Och även de boende givetvis, när man kommer ner från de olika våningarna. Så. Och så hade vi något som heter sociala sammanhanget. Sociala innehållet, ja. Sociala innehållet, ja. Det har varit ett stort område. Vi har gjort mycket olika saker för att höja kvaliteten på det sociala innehållet i olika former. Teknikområdet har varit... Ja, just det. De var ju här hos mig i soffan också vid något tillfälle. Vi har även haft ett projekt inom psykisk ohälsa där man har fått utbildningsinsatser för att bättre bemöta våra äldre då, som kan ha psykisk ohälsa. Okay. Ni hör, det finns hur mycket som helst att berätta. Vi får köra en extra sändning antagligen för att... För varje projekt. För varje projekt. Men
Ni har något på gång, vi måste säga det innan vi stänger butiken här för idag. Ja, vi har ju på gång en kommungemensam träffpunkt. Ja. Som vi hoppas att vi ska få i alla fall i Borås stad. Okej, okay. Och det skulle innebära? Det skulle innebära en stort hus där vi ska samverka, föreningar, organisationer, kommun och så vidare. Ett enkelt hus för alla medborgare att komma till, oavsett diagnos eller ålder eller så vidare. Och få lite service på det viset. Ja, och aktiviteter, ett allaktivitetshus. Ja, ja. Vi får se hur våra politiker beslutar i det här ärendet. Ja, vi håller tummarna. Ja, ja visst. Och klockan är 8:10 och vi säger tack härifrån Stadshuset.